Hallå och god jul på er allihopa. Den 24 december är det idag och vi ska öppna den sista luckan i denna fantastiska kalendern som vi har haft här under hela december. Och den som får äran att avsluta årets kalender är Christer Elofsson. Han har gjort en öl, ja du, den heter Wanna Go Nuts. 6,7%. Sörums brygghus Wanna Go Nuts 6,7 serveras vid 15 grader. Och så står det lite grann här. Vi kan läsa lite grann på baksidan. Här får vi reda på exakt vad det är för någonting. Vår speciella julporter är som en smakresa genom vinterlandet där varje klunk är som en bit av din favoritchoklad och nötgodis. Denna mörka och förtrollande öl är smaksatt med kakaonibs och jordnötter. Och den levererar en ljuvlig snickerskänsla som kommer att värma ditt hjärta under kalla vinterkvällar. Så tänd en brasa, svep in dig en mysig filt och låt vår porter ta dig på ett smakfullt äventyr i julens magi. Jag tycker mig skönja en viss igenkänningsfaktor på denna lilla dikt, eller vad man ska säga, på baksidan här. Jätteroligt. Alltså en julporter. Vi måste ju visa etiketten också. Det är rätt så rolig etikett faktiskt. Här ser ni. Wanna Go Nuts. En julporter. 6,7. Procent. Ja. Då gör vi den här sista kapsylöppningen för i år. Alltså i alla fall i kalendern. Så. Vi tar och slevar upp den här i ett glas. Den har bra med kolsyra i alla fall, ser jag. Här får jag nog ta det lite mer försiktigt för att få med alltihop. Ett rejält, tätt, fint skum i alla fall. Ja, vi gör så där, så får jag fylla på helt enkelt sen. Vi ska gå fram och så ni får se hur den ser ut. En julporter. Ja, den här är också lite så här murky och lite Coca-Cola-aktigt, om man ska ta det som referens när det gäller färg i alla fall. Nötter och choklad. Ja. Jordnötter. Vi tar och doftar. Ja. Känner inte jättemycket nötter i alla fall i doft. Men den här rostade malten finns ju väl där i doften. Vi tar som vanligt och smakar då. Oj. Jag tror att den är lite för kall än, men ja, lite rostad, ja men det här rostade kornet finns med. Alltså det är ju, det här är gott alltså. Jättegott. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men det är så. Det är lite grann som den gårdagens öl, att det kanske skulle ha varit lite mer utav det här liksom, som man får den här, ja, som han beskriver på baksidan, den här snickerskänslan. För det är ju liksom sött och gott och lite nötigt och sådär. Så, men
absolut en fantastiskt bra öl. Christer Elofsson, ja du. Ska vi klocka in dig på en 4 tror jag. Det gör vi. 4,0. Alltså, är det någon öl som har fått... Ja, de ligger där allihopa på mellan 3,5 och upp till 4,25. Så att, alltså jag är så imponerad. Ja, då var det slut. Och ja, jag tycker det har varit fantastiskt roligt och det är kul att se att det är faktiskt ganska många som har kommenterat och sådär. Så att det tycker jag är roligt. Ja, jag önskar alla en riktigt, riktigt god jul och ha ett gott nytt år. Så får vi väl se om vi fortsätter med den här kalendern till nästa år. Det får se vilken känsla jag har och sådär och fortsätta med det här. Men det är ju riktigt roligt i alla fall. Så att fram tills vi ses nästa gång i en vanlig film så får ni ha det så fantastiskt bra. Och god jul säger jag ifrån källan här nere. Så ni får ha det gött. Hej!